Nu är det dags för Marcus Oskarsson, äntligen. Du var ju lite, hade lite semester förra lördagen, väl? Hur var det? Ja, precis. Ja, men även du måste ju få vara ledig ibland, eller hur? Lite vinterledighet. Ja. Du, Marcus, det har ju varit en väldigt dramatisk vecka. Långt ifrån alla sådana här hot om nyval och decemberöverenskommelser. Det har ju handlat om att Göran Hägglund har avgått, eller ska avgå som partiledare. Han gjorde det på ett rätt speciellt sätt. Och sen ska vi prata om integration. Det har varit mycket om det, skärp invandringspolitik och så också. Men precis. Vi börjar med Hägglund, va? Ja, exakt. Och jag tror det här blir som någon slags nystart eller nytänning för Kristdemokraterna. Ja. Men det kan också bjuda på lite överraskningar för Alliansen. För jag tror att det är möjligt att Kristdemokraterna nu blir lite mer frifräsare. Mm. Göran Hägglund har varit väldigt alliansig av sig. Och det är inte alls säkert att nästa partiledare i KD blir likadan. Men nej. Hägglund har ju varit väldigt populär som partiledare. Ja. Bland annat så har han ju vunnit tävlingar om att vara den bäst klädd av partiledarna. Ja, han är ofta elegant, håller jag med om. Alltså. Väldigt färggrad och moderiktigt. Ja. Men även ett moderlejon som Hägglund kan ju begå misstag ibland. Ja, det var snygg. Det här är från Almedalen. Ja. Jag tror Karl Lagerfeldt hade tillat av stolen om han såg det här. Men här var det någon åskådare som gick fram med en mössa. Och Hägglund har alltid varit så här käck ju. Ja. Jag brukar säga liksom... God och glad kexchoklad, det är Göran Hägglund. Väldigt att se på bilden. Och du ser strumporna här nere också. Ja, det är alltid någonting där. Men du, visst är det så också att dels det att han är en trevlig person. Det har jag sett manna partiledaren har vittnat om på Twitter i veckan och så. Men han har också lyft fram för sin humor, eller hur? Ja, hans humor den är ju väldigt omvittnad faktiskt. Ja. Och jag tror vi har ett klipp med oss här som visar prov på hans skojighet helt enkelt. Vi kollar på det. Kortspel funkar inte, för Löfven låtsas som om hela leken består av S. Han vägrar konsekvent att visa korten. Han vägrar att låta sig synas. Det leder förstås till att de andra får spader. Sjöstedt, han vill avskaffa kungen. Men planerar å andra sidan att klå medborgarna på abnorma mängder klöver. Ja, då fick han till det. Ja. Och det är, han är riktigt skojad helt enkelt. Ja. Det kan behövas i politiken. Och det är ju också ett ok att bära för den som ska ta över då kanske. Ja. Om man nu, det är kanske ingen mening att ens matcha det. Men det är ändå liksom, det är någon bild av partiet. Ja, men det sätt, är det. Liksom. Och det kan bli tufft att ta över efter Hägglund tror jag. Ja. Vilka finns det då? Det finns... Väldigt många kandidater. Ja, det var många här. Och det är faktiskt fantastiskt. Det är det minsta partiet i riksdagen. Men det är inget annat parti som har så här många kandidater. Nej. Det är skillnad mot Socialdemokraterna och Moderaterna. Där ingen i stort sett vill vara partiledare. Bara några exempel här. Jakob Forssmed från Jönköping. Står Hägglund väldigt nära. Var statssekreterare i 8 år. Den tuffa unga kvinnan Sara Skyttedal i ungdomsförbundet. Vi har stjärnskottet från Jönköping. Det är Andreas Karlsson. Stefan Attefall har varit minister tidigare. Akko Ankarberg här anses ha väldigt högt förtroende inom partiet och ligger bra till att bli partiledare. Men när jag gör som Seb Macahan och lägger öronen längs med rälsen, då hör jag att folket, verklighetens folk, säger KD ganska ofta, ropar efter en del andra kandidater. Ja. Här i Stockholmsregionen, Caroline Syber, kvinna som tog partiet in i Pride-festivalen, lite grann till vänster i KD, är väldigt populär här kring huvudstaden. Sen har vi här mannen från Vidderna, Bengt Germundsson, som är kommunalråd för KD i Markaryd. Där KD har över 45% av rösterna. Otrolig siffra faktiskt. Ja. Väldigt imponerande. Ja. Men sen har vi också Ebba Busch Thor. Ja. Sveriges yngsta kommunalråd, hon blev kommunalråd i Uppsala. Tror jag ligger väldigt bra till att bli ny partiledare för KD. Då blir det lite av en högersväng. Men det finns en man här som slår alla kandidater. Hon har ju dessutom, jag tror hon är rätt sugen också. Det tycker jag man har kunnat läsa mellan raderna i den här veckan. Och det tror jag faktiskt att KD kan vinna på att man inte är så löjliga som i Moderaterna och SD. Ingen vill säga att de vill bli partiledare. Nej. Ingen vågar säga det. Det vore ju spännande om man gör lite mer som i USA. Att många säger att jag tycker om politik, jag vill leda mitt parti. Ja. Men sen har vi en här också som de kanske allra flesta i alla fall vill se. I alla fall om man frågar vanliga väljare. Det visar vår Novusmätning som gick i nyheterna. Precis, där var det en man som hade ett enormt stöd. Mannen med den gyllene frisyren Lars Adaktusson. Ja, förra nyhetsankrat på Aktuellt. Men han sitter ju nu i EU-parlamentet. Tror du han vill ge upp det då? Ja, det är ju det som är väldigt oklart. Ja. Mycket här handlar ju om ifall Lars Adaktusson själv vill ta över. Vad är det för bild du hittar? Ja, men det är så roliga bilder. Här fäster han loss med en champagneflaska, modell jättebig. Ja, det får man säga. Vid millennieskiftet på sistone har vi mer vant att se honom så här, Lars Adaktusson. Han utstrålar ändå värme och stabilitet och förtroende. Och då ser vi på mätningen att han är jättepopulär bland väljarna. Vi får väl se vad som händer. Det är väl framåt våren här det ska avgöras. Ja, precis. Ja. I april någon gång där. Då återgår vi till det som jag började
började med att säga, nämligen att det har varit en intensiv vecka vad det gäller integrations- och invandringspolitik också. Först började du med Folkpartiet och sen så gick du vidare med Centern igår faktiskt. Precis, ja. Och det är ju den frågan som har gått som en raket när det gäller väljarnas intresse kring den här frågan. Sverigedemokraterna tidigare ofta har sagt att de andra har gallat ihop sig. Alla andra tycker ungefär likadant. Men precis som du säger nu kommer det nu utspel. Mm. Både KD och Folkpartiet har positionerat om sig. Även Centerpartiet har varit ute och flaxat i frågan, ja, men har inte kommit riktigt till samma position som de här. Vilka har gått tuffast fram, tycker du, av de borgerliga partierna hittills? Det är Kristdemokraterna. Mm. Och det handlar mycket om att de har ju förslag om sänkta bidrag till flyktingarna, det här etableringsersättningen, men också förslag som kan leda till minskad invandring. Mm. Och när man tittar på Folkpartiet och Jan Björklund så har man även de förslag som kan leda till minskad invandring. Ja. Och när Folkpartiet lanserade det här för några år sedan, då sköt man upp som en raket i opinionen, så att man önskar väl det förmodligen den här gången också. Precis, då handlade det också om det här med språktest. Det har du med nu också. Sänkta bidrag här, det är ju vårdnadsbidrag man vill avskaffa. Och sen Centerpartiet då har en helt annan inriktning. Vill hjälpa kommunerna med större ersättningar och jämnare fördelning. Mm. Och det här är en sån fråga vi har fått väldigt mycket kommentarer och frågor om från tittarna. Ja. Palle Jemseni Ramnes säger att det här är bara röstfiske av KD och Folkpartiet. Sandra Pettersson i Stockholm säger att där fick Jimmy stå ensam i hela valkampanjen. Ingen annan partiledare höll med, men nu kryper de till korset, ja, säger hon. Och Maximilian Lagholm i Kungsbacka säger att det är bra Folkpartiet och KD. För nu blir det inte bara SD som får hela rampljuset i den här frågan. Nej. Så det är väldigt mycket intresse kring denna, ja, fråga. Men Marcus, då har vi ett parti kvar nu, det största på den kanten. Och det är Moderaterna som har fått ny partiledare, Anna Kinberg Batra. Hon var ju hos mig här på en lång lördagsintervju. Mm. Hon har ju väldigt hårt tryck bland moderata kommunpolitiker att göra någonting och strama åt den här, ja, typen av politik också. Så det lär väl komma, tror du inte det? Det kommer nog utspel och det kan nog bli den tuffaste frågan under hela mandatperioden för Alliansen. Egentligen. För kommer man med för mjuka förslag, då blir det missnöje i partiet. Kommer man med för tuffa förslag, ja, då blir det också ramaskri. Jag gissar att det blir tuffa förslag med fokus på jobblinjen. Mm. Jag tror inte att man kommer till den här slutsatsen med minskad invandring på samma sätt, men däremot kanske ännu mer sänkta bidrag. Den linjen, det är en lite förenklad bild, men det tror jag kommer handla om. Marcus, hinner med bara lite kort det här med försvaret också. Det är många som, ja, frågar om det. Precis, vi har fått mycket frågor här som folk undrar. Vill man verkligen satsa så här mycket på försvaret? 70% säger ju av väljarna vill satsa mer på försvaret. Men vi har fått frågor från bland annat Erika Åkerström och Totte Freidenfeldt på det här. Men nej, säger jag. Jag tror att man ljuger lite här med statistiken. Därför att man måste ju ta pengarna någonstans ifrån. Exakt. Ja. Så man tar från sjukvården här, eller skolan, eller djurvården, eller kanske från polisen. Då tar det med helt andra svar. Och avslutningsvis, när vi tittar på väljarna, vilken fråga de tycker är viktigast. Försvaret 19%, jämställda löner 40% och sjukvården 54%. Då, ja, kommer försvaret allra längst ner faktiskt. Ja. Tack för idag. Tackar. Kul som vanligt. Fortsätt på den här adressen och skicka frågor till Marcus.